att det är dig jag åker akutsjukhuset. Det ska nu handla om ett mystiskt virus som har lett till flera dödsfall. Det här fruktade coronaviruset. Ja, just nu så är jag inte särskilt orolig för konsekvenserna. 60 fall. 1000 cases reported in a single day. Total US cases. Fler kommer att tvingas säga ett sista farväl till en älskad. Nu har landet satt sig i en ny lockdown. Dessvärre är smittspridningen fortfarande hög. Den nya varianten av coronaviruset som sprids i Storbritannien uppges vara mycket smittsam. Miljonerna! Ska du hitta kärleken 2020, Sebbe? Ja! Bella blom! Du tycker vi. Jag har fått avringen, alltså den sitter fast. Det ser ut som att man har en jävla keps. Lägg ner din soffa! Jag har flyttat till Umeå, snälla. Snälla, kom hit, kom hit. Vi behöver mer. Det här är live. Och ja, jag blev då lila hårig för typ 8:e gången. Okej, det är dags att rensa den här bilen nu. För att, alltså jag har allt här i. Han går i sten, det är därför han håller på så här. Oh my god, nej, du tar ju bort det där. Give me five. Lång eller kort? Killar alltså. Eller va? Nej, för tjejer. Va? Jag kan lägga in en video eller en bild eller någonting. Alltså helvete vad ont. Det är ju min son får säga. Jag vet inte var det kommer ifrån. Det är horkallt! Alla mår skit, men vi mår bra, eller hur? Klockan 8 mådde alla bra. Hur går det med då? Nej, ta bort den där. Nej. Nu får du lägga av, annars blir inget. Fy! Men... Bara så du vet, vissa hajar i det här havet. Ja! Krökar. Men nu är jag brunett i alla fall. Hade ni legat med varandra? Jag visste att det var det! Vad snygg den var. Alltså, jag är seriös. Jag tycker också det. Hade jag haft den hatten jag hade haft, så hade jag haft det hatt jag dog. Den jävla äckliga fucking tårtan bara rinner. Vem har vi här? Hej, vad händer? Ändå lite och kick ut den, du vet, vi gör det bara chill ut en total ish. No, come on. Är det med? Hej! Jag känner mig som Subway Surfer! Varför är du så... Hej, jag är Djurgården! Du! Var är Filip? Hej! Oh nej. Sådär, ja! Ja, då var vi här i år igen då. Det kändes som att jag var här för en månad sedan och invigde 2020. Men nu är det dags att säga hej då till det här sketna året och bara sikta framåt mot bättre tider. Och jag hade bara tänkt att komma här nu. Bra. En liten snabbis för att jag vill bara önska er ett gott nytt år och tack för det här året. Utan er skulle inte jag varit någonting. Och trots alla grejer som har hänt så är jag fan glad för det här året. Så jag vill bara ta någon minut här och önska er alla ett gott nytt år.
Och att vi syns nästa år. Och det kommer inte bli någon nyårsvlogg. För att jag vill inte ta med min nya kamera. Och min gamla kamera fuckar sönder. För tar jag med mig den här, då är den dimp i backen. Så är den sönder. Och det vill jag inte. Utan jag får fixa den här jävla andra krökkameran till nästa år. Helt enkelt. Det låter jävla konstigt. Men jag vill ju vlogga mer än allt. Men det går inte. Men var försiktiga idag. Mycket kan hända. Annars får ni bara njuta in det nya året. Så får jag hoppas att ni får en jävligt rolig dag. Och inget kan vara värre än vad det är nu, känner man. Så det är bara att sikta fram. Vi lämnar 2020 bakom oss. Kommer att vara ett oförglömligt år på alla sätt och vis. Det har varit kaos och underbart. Men nu är det dags att släppa taget och gå vidare in till nästa år. Nu fick jag lite ångest här. Nu är 2020 över. Och det är dags för 2021. Kan ni fatta? Nej, inte jag heller. Men, puss och kram. Utan er är jag ingenting och jag skulle inte få ett chans att göra någonting som jag har gjort under de här åren jag håller på med YouTube om det inte vore för er. För att ni är allt. I love you, I love you, I love you. Mwah.